Tjena mina kära vänner, välkomna tillbaka till kanalen. Idag så kommer våra nya möbler. Jag är så himla taggad. På tal om annat, jag tänkte jag ska visa er lite the progress på balkongen. Har inte kommit särskilt långt, men det har varit skitväder varenda dag. Regnat varenda dag, så jag kan inte riktigt göra någonting. Men här ligger projektet i alla fall. Vi har köpt virke. Jag har sågat till några av de här brädorna som jag ska använda. Jag har även hunnit att måla på lasyr. Två lager. Och det är så långt jag har kommit. Jag gjorde det här i söndags tror jag att det var. Det var nästan uppehåll hela dagen. När klockan var typ 9 på kvällen. 8:30 typ. Så började det regna och panik skulle jag ta in dem här. Och de hade ju liksom inte hunnit torka då. Men de var ju liksom inte så här nymålade. Så då hade jag lagt på det andra lagret och det kanske hade hunnit torka i typ 3 timmar. Så de var ju liksom inte så här nymålade. Så jag kunde ta in dem och så la jag dem här och det ser ut som de har torkat bra här. Men liksom så här, allting hänger ju på att det inte ska regna, för att om det regnar så kan jag inte måla. Så det är liksom svårt att så här komma framåt med det projektet när vädret är som det är. Jag håller bara på att kolla här så att det liksom ser rätt ut och att jag faktiskt har mätt rätt. Men det ser bra ut så jag behöver såga, det blir 6 här och sen ska jag ha 6 stycken på andra sidan. Så jag behöver såga ut så jag har 12 och sen så behöver jag måla dem med lasyr. Men det är liksom målningsdelen som är den jobbiga. Och det hänger ju helt på väderleken. Äntligen så åker de här helvetesporten i soporna. Alltså de är sönder överallt. Så har tappat färg. De samlar på sig damm så himla enkelt. Nu är de extra skitiga för att inte torkat av dem. Men alltså, de här har varit värdelösa och jättedålig kvalitet. Så de ska bort. Om du lägger dem typ på den lådan där. På den lådan? Ja. Siri, kan du flytta dig så du inte blir klämd? Ja. Så. Oj. Nej, jag klämde inte där. Nej. Jag ska bara se. Kolla en extra gång så att det är helt tomt. Ja. Ja, så flyttar vi den inåt. Så tror jag det är den arenan först. Ja, ska vi typ sätta den på den? Ja, det kanske är bäst. Ja. Oj, den var inte tung. Nej, den var inte så farligt. Ska vi se, jag vet inte riktigt vilken ordning det är här. Ja, det var då. Men jag kan bara ta bort på ena sidan, tror jag. Det var tung. Ja, du gör så bra. Det är så skönt här för att vi har ju grovsopor i vårt ena soprum som man har typ så här. Ja, men möbler och sånt här som man vill bli av med så kan man sätta dem där. Så det ska jag göra med bordet. Men vi har satt soffan här i alla fall. Och så kan man ju liksom komma in här och bära in det. Så ska vi bara, vi ska ta bort nätverkskablen. Sen ska vi flytta på dammsugaren. Den ska vi sätta in i köket. Och sen så är det liksom så här frigång
från dörren in här så att det inte blir svårt att bära in det. Vi har själva leveransen mellan 12 och 4. Så ja, någon gång däremellan kommer det. Vi har även passat på att köpa ett nytt soffbord. Jag är så taggad på det här för jag tror att det här kommer att bli skitsnyggt. Wow. Tungt som fan för att det är själva skivan och sånt här är bambu. Och sen de andra delarna är metall. Så här ska det se ut när det är klart. Kolla så snyggt det blev. Jag älskar designen. Med det här träet, så jävla snyggt. Och så metalldetaljerna på sidan. Och så är det jättestort också. Så man får plats med massa grejer. Plus förvaring här under. Så jag kan lägga typ mina virkningar och sånt skit där. Jag är ju en sån som bygger bo överallt. Så det blir jättebra. Innan leveransen. Efter leverans. Det gick smidigt och bra. De tog nästan med sig mer än det de skulle. För vi har ju de här också som är till våra utebörblad. Han bara, ska jag ta det också? Vi bara, nej. Inte dem. Det är lite oroväckande när en hel soffa kommer i så här lite förpackning. För det betyder att det är väldigt mycket att bygga ihop. Men ja, jag vet inte riktigt vad jag ska börja med. Det här är schaslongen. Och det här är en träsitssoffa. Ska jag kanske börja med schaslongen? Jag vet inte ens vilken sida. Jag tror nog den sidan, vi vill ha det på den sidan. Det som är skönt när man beställer de här är ju att man kan bygga ihop dem lite som man vill. Det är ju inte så här förbestämt vilken sida saker och ting ska sitta på. Typ som vår förra soffa. Den kom ju färdig och insåg man då att man kanske hade satt någon schaslong eller liknande på fel sida så kan man liksom inte ändra det. Vilket man kan ha. Det var en stor anledning till att vi valde den här soffan. En annan sak som ska bli så otroligt skönt från den här soffan, det är att det är liksom öppet under till på vår andra. Man kunde inte få in någonting under soffan. Robotdammsugaren gick inte in under den. Det gick inte att få in liksom munstycket från en dammsugare. Man kunde ju heller inte så här flytta på soffan själv för att den vägde så himla mycket. Den gick knappt att flytta på två personer liksom. Så det gick ju aldrig någonsin att städa under soffan. Sätta ner den. Det stod att det skulle ta 72 timmar för den där vakuumpaketerade grejen att vecklas ut helt. Så jag tror jag öppnar den först. Ja, då får vi ligga här och veckla ut sig. Den är sönder. Kolla. Tur man kan se. Jag behöver öppna
öppna andra delen också. För sen vi håller på att fixa med det som var sönder. Så vi ska kolla så att den är hel. Oj. Den är fin. Den är också hel. Jag fattar inte riktigt det här. En del färdig. Ta-da! Jag avvaktar lite med att sätta fast de här delarna för att typ sätta ihop och sätta på armstödet. För jag vill bara så här sätta upp dem och se hur jag vill ha det innan. Detta är den söndre... Detta är den söndre kudden. Varför är det så svårt att ta i kuddar i fodral? Men vi ska få en ny kudda. Så under tiden som vi väntar på den så... kör vi på den här söndra. Den är jättestor. Det här kommer inte se bra ut. Jättemissformad. Formad. Lite matpaus i bygget. Klockan har hunnit bli 5. Gud vad mycket mat jag tog. Jag är lite rädd för att äta med den här skjortan. Jag kommer garanterat spilla. Det är ett mirakel om jag inte spiller. Om du kollar där nere. Så är du liksom... Jag är helt fel där. Du är jättedålig hårkänsla alltså. Det har du också. Nej, jag har inte allt. Det är så jävla lätt, men den har så jävla tajt i den. Men Tobbe, du kan ju inte göra sådär, för det där är inte bra för benen. Du måste lyfta den ner. Ja, men jag... skulle ju lyfta. Okej, frågan är nu, hur tycker du... Jag tycker nog att vi ska ha schaslongen på den sidan. Det är där jag sitter, så det blir jättebra. Ja. Det väger ingenting! Nej. Oh my god, vad nice! Jättelätt att flytta på. Det är mycket ja. Mindre och nättare. Men mycket snyggare, för det ser mycket mer modern ut. Och ja. Det ser mycket dyrare ut. Kolla, så nice. Så det sitter nog mycket billigare. Men det ser bra ut. Ja, jag tror det. Ja. Det blir bra. Och så ska vi bara köpa sån där armstöd på den sidan också. Ja. Så här ser den ut nu. Så har vi bestämt oss för att ha den. Nice. Nej! Inte Klasa! Vad fan! Det första hon gör. Jävla fickat. Inte Klasa! Hon är inte där. Selma! Avlivning. Hoppa upp och sitt. Kom. Sitt. Kom. Ska du testa soffan? Kom.
Testa den, inte testdriva. Inte ens 10 sekunder innan hon... Whoop. Ja. Sådär. Jättemysig. Ja. Gillar du soffan? Ja, det gör hon. Ja. Oj, vad mysig. Oj, oj, oj. Ja. Men vi klöser inte på den. Nej, inte klösa. Bara sitta i. Du kan inte köpa nytt tyg en gång i kvarten. Nej, verkligen inte. Jag har inte så här satt på de delarna så att jag har satt ihop det. Och där är ett armstöd också. Jag tänker att jag ska sätta det armstödet på, alltså den sidan där schaslongen är. Och sen ska vi köpa ett armstöd till och sätta på andra sidan av soffan. Mm. Så att den så här kuddar och sånt bara ramlar ut. Och sen så också då en pall kanske. Ja, kanske en pall. Vi får se. Men armstödet och de där grejerna ska jag sätta på efter vi har varit på gymmet. Vet du vad det är? How do you do this? Precis då. Jag sa det att man behöver så här ta hål i tyget för att sätta fast armstödet. Det känns inte så bra. Men ja, det får jag väl göra. Aj! Alltså jag tror att det här kommer bli skitbra. Det ska bli så fint sen när jag ska lägga dit alla kuddar och sätta dit bordet. Jag måste stryka den här också. Kan man stryka på golvet? Jag har inte särskilt hög värme på nu bara. Så att jag orkar inte ta fram strykbrädan för den här lilla. Så det får faktiskt bli så här. Jag tyckte faktiskt det var jättesvårt att välja vilket tyg jag skulle ha, för först så tänkte jag inte det här. Utan det var ett annat som var typ så här mer linne och som var mer beige. Jag vet inte, jag tyckte typ den var lite mörk och den verkar heller inte tåla att tvättas lika bra. Så körde vi på den här istället. Och det här tyget var faktiskt lite billigare också. Inte så hjälpsamt. Jag har typ ingenting bra att ta hål med. Försöker ta sönder så här med en skruvmejsel, men det är inte det lättaste att ta sönder tyget faktiskt. Och så nu man kommer på att man har gjort det på fel sida. Sebbe, jag behöver någon med bra hålkänsla här. Va? Hjälp! Nu. Provsitta. Vi har den här, ser du. Sen så kom på bordet. Sådär. Fan vad nice. Vi hade varit fått in med plasten. Ja, men du har inte tagit av plasten, så jag... Stoppa hården när du ska stoppa in. Ja, men jag brukar göra det innan jag stoppar in det i förrådet, men... Så jag blev arg, så jag gjorde så. Oj, Bense! Där! Får ligga här. Han är jättemjukt och skönt ju. Nej! Hur
hon klöser som en galning på allt hon säger. Buse! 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 Dalle, har du bra? Sluta, sluta. Selma vill inte. Siri säger nej, inga kuddar i min soffa. Sluta, vi vill ha kuddar. Siri vill inte, de är jätteglada. De ligger där. Jag gillar inte de små kuddarna. De är i vägen för mina prydnadskuddar. Ja, men de är mycket fina dina. Alltså, fy fan vad äckligt. Ta bort dem. Kan du sluta hata på mina prydnadskuddar? Alltså, de är fina. Men alltså, det är bara skit på min sida, eller hur Siri? Nej. Ser du arg med nu? Kolla, nej, fan, hon älskar kuddarna. Eller hur? Eller hur? Hon säger att pappa har räddat mig. Ta bort kuddarna. Nej, säger hon inte. Det blir svårt att lägga kuddar på den här delen för att det är ju inget armstöd. Men tanken är ju att vi ska köpa ett till. Så att man liksom kan ha kuddar så också. Kolla så nöjd hon är. Gillar du den nya soffan? Va? Tycker du om den nya soffan? Lägga fjärrkontrollen här sådär. Alltså nu är vi ändå på bra väg att liksom få det snyggt här. Det här gjorde jättemycket. Alltså den här soffan är så himla mycket smidigare. Alltså den andra såg typ felplacerad ut. Den var så himla stor och klumpig. Den här är liksom mycket lättare. Passar mycket bättre in. Bordet också skitsnyggt. Alltså jag älskar bordet. Så nöjd med det valet. Så nu återstår det bara måla väggar vita. Få bort den här hemska gröna tapeten. Fixa väggen. Eller så att hyllan ser ut som en vägg. Få bort allting som inte ska vara här. Och göra fint i fönster och sånt. Typ stryka gardinerna, hänga upp finare. Fixa dekorationerna i fönstret och sånt där. Alltså det kommer vara en dröm att städa här. Liksom robotdammsugaren kan bara gå runt här på fri hand. Alltså det känns ju faktiskt som att hon här blev väldigt nöjd. Hon la sig här och har inte rört sig ur fläcken. Jag ska faktiskt passa på att såga några brädor till. För att det ser ut som att det ska vara uppehåll imorgon. Så det hade varit skönt om jag kan måla lasyr på de här 12 bitarna. Så att jag kan typ börja sätta ihop någonting sen. Jag lyckades få ihop alla här till imorgon. De här har jag ju till och med slipat. De här är ju riktigt fina. Jag vill inte dra igång slipen nu. Klockan är typ 8:30 så det känns lite sent för den. Så vi får ta det imorgon. Men det jobbigaste här är färdigt. De är uppsågade och klara. Alltså det är fan svettigt att såga. Men nu ska jag duscha. Jag hoppas ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.